Nyheten om att Lasse Berghagen gått bort slog under gårdagen ned som en bomb och spred sorg över hela landet. Vi kommer för all framtid att minnas Lasse som den genuina och godhjärtade person han var, samt förstås också för alla de verk han skänkt oss genom åren. Sedan beskedet kom så är det många nära och kära som yttrat sina känslor kring Lasse. Det är verkligen tydligt att han har många vänner. En av dem är affärsmannen Anders Wiklöf, som kallas för Ålands rikaste man. Anders Wiklöf har gjort sig en förmögenhet på bland annat taxfri försäljning ombord på färjorna i Östersjön. Men utöver det så var han även Lasse Berghagens bästa vän in i det sista. Sorgen efter Lasse är enorm. Han hade legat länge på sjukhus och hade magrat så jag visste läget, men det var en tår i ögat när jag fick veta det. Han var en oerhört hjärtegod människa. Han kom alltid med händerna utsträckta och kramade om mig, säger Anders Wiklöf till Expressen. Tillsammans kunde de prata om allt mellan himmel och jord. Då de båda hade ett optimistiskt sinne och tog lätt på saker så kom de alltid bra överens. Han var positiv och optimistisk och på det sättet passade vi bra ihop. Vi hade samma syn på grejor, vi gick liksom inte omkring och gnällde. Det är svårt att förklara, men vi klappade varandra på axeln och vi skrattade förbannat mycket. Det var så enkelt att umgås med Lasse. Jag har förlorat en vän som jag pratade med flera gånger i veckan, om vi inte kunde ses, säger Anders till Expressen. Anders Wiklöf har donerat mycket pengar till hjärtforskning vid Uppsala universitet. Efter att Lasse gjort en så kallad ballongsprängning så pratade de mycket om det, i och med att Anders varit engagerad i ämnet. Under deras samtal pratade de också mycket om döden. Han sa att han skulle sitta uppe på ett moln och vinka till mig, säger Anders till Expressen. Anders berättar vidare att Lasse alltid höll humöret uppe. De pratade också om hur oväntat det är att en affärsman och en artist blivit så goda vänner. Samtalet brukade ebba ut i att Lasse sa, vi är som vi är. Lasse och Anders blev goda vänner för omkring 10 år sedan. När Magnus Härenstam, som var en mycket nära vän till Lasse, gick bort så tog Lasse det väldigt hårt. De tre var mycket goda vänner och när Magnus dog så blev vänskapen med Anders allt närmare. På Expressens fråga om Anders kommer att fortsätta att hålla någon slags kontakt med Lasse så är svaret självklart. De ska jag absolut göra. Vi har nog säkert kontakt och kan prata med varandra. Det kommer han gilla. Han sitter nog där uppe och ler nu och tänker, vad håller de på och larvar sig med?